Need to. Oh, Prescott, yeah, support me as well. Okay. Yeah. Y'all shall. Ja, alltså den som vi gjorde. Ja, ja, klart. Kort, lugn nu. Jag får 40% av jobbet. Och du får bara 60 000 dagar så du vet. 60 000? Ja. Du ska gå in i banken, okej? Okay. Ja, driver. Men jag fattar inte att du fick driller, men okej. Okay. Jag kommer få 69 000. Det är du. Mm-hmm. Jag ser hur mycket. Jag vet, du har redan gjort configuration, det är lugnt. Den kommer du berätta till dig vad du ska göra. Okej. Alltså du gjort den här stället eller vad? Nej, jag har sett den på YouTube. All right, ready. Tryck kryss. Bra, tryck kryss. Okej. Tryck inte kryss nu, vänta. Ready. Ready, bara tryck ready. Tryck ready. Vad är din bil? No.
Där är så soft tycker jag. Där påminner om story mode att man gör det liksom single handed. Men det som är fett är att man är två i det. Det vill säga bara du och jag. Leo. Du kommer se, vänta. Du kommer se, lugn. Nu kommer han prata. Lyssna vad han säger, ja. Och det är rätt enkelt. Du kommer få fingerprint, du kommer få bokstäver och det är skitlätt. Och sen inte, jag vet inte hur man gör det skitlätt. Du kommer lära dig. Fokusera du på det du ska göra, jag fokuserar på det jag ska göra. Du ska inte skjuta på dem som är där inne, du ska bara rikta din shotgun mot dem. Är du inne i deras network? Nej, försök. Om det är fingerprint så måste du ta identiska grejer och sånt. Om det är de bokstäverna inom 2 minuter så... Ja men gör det då.
Hade detta varit en speedrun så hade vi redan varit försenade. Går det bra? Vill du köra bilen istället då? Fine. Come on. Tänk på att alla heister innehåller sånt där. Diamond Casino heist. Doomsday heist. Yeah.
din tid. Kvitta inte, kom igen Leo. Du kan klara det. Färdig nu. Nej, det står inte. Okej, lyssna här. Gå in. Jag ska göra en sak med bilen för jag ska köra in den. Okej. Bra. Take out the cameras. Leo.
Hur går det, Leo? Bara gör det du ska. Lugn. Kom. Kom in i bilen. Jalla. Gå in i bilen. Nu. Nu. Med tryck. Bra. Bravo, Leo. Ja. Delete challenge incomplete. Köpte du aldrig den? Rank up. Heist, tack. Det var en fet heist. Vi gör den snabbare nästa gång.